Bicycle ready. Jag är allihopa välkomna tillbaka till en helt ny live här på min kanal. Som alltid, ja, det är mitt påstås från 70. Tjo Elvin! Det skulle vara nice om ni kunde lägga en subscribe till min nya. Nu är det etta Elvin! Etta! Hejsan svejsan! Tjo Zelda! Adi stakadi. Lol. Mina två fina mods inne. Nice. Om ni kunde lämna en like också skulle det vara fett schysst. Seldisen, kan du göra det? Om det är så okej att jag kallar det. I don't know. Nej, 67 prenumeranter. Vem var det som avsubbade nu? Okej. Nice, Eldisen. Vem var det som avsubbade nu? Hallå, King Kong. King. Hej. Okej, men nu kör vi den där sången. Jag landar shifting. Jag har inte stängt av min live. Har jag? Nej, det har jag inte. Shit, det laggar sönder. Jag ser ingenting för mig. Jag står här ute. Jag är under matten. Hey boys. Klippa det här. Heck. Jag är under mappen, what? Vad händer? Vad händer? Streamen. Vad händer? Klippa. Okej, nu ser jag min gubbe i alla fall. Jag laggar sönder. Någon klippa? Någon? Kan någon bara klippa där? Jag står under marken. Jag har redan varit folk som har varit här. Jag har ingen loot. Kolla min stream fort, Konki. Nej. Jo, alltså kolla, du måste se vad som har hänt. Jag är under marken. Show Liverpool! Kan de klippa det här? Så nu ser jag. Äntligen får jag se vad som händer. Men så bra loot jag får då. Vad var det som hände? Om alla mina mods kunde bara lägga en fet mun så skulle det vara. Hallå Kuslan. Aha, vad? Kom till mig så kör vi vanligt istället. Ja, jag ska komma. Jag ska bara ta lite lugnt, okej? Ja. Jag ska döda lite folk. Nej, bort! Råkade jag droppa min kund? Jag råkade droppa min lilla kund.
I just make a deal. Jag är inne i fighter. Åh, LP. Oj, jag får det slut. Nej! Jag borde komma till dig. Nej! Åh, nej, det är synd. 3 HP. I just make a deal. I just make a deal. Okej, vilka är inne på streamen? De som är inne på streamen skulle uppskattas om de la en prenumerant liksom. Och en liten tumme upp. Det skulle vara nice. Vi kör kreativ. Varför det? Därför jag ville. Jag vet. När jag köpte det här skinnet som jag har på mig nu. När jag köpte det, då sa min kompis, vad fan har du gjort, Gustav? Du har köpt en pricktavla för dina... Alltså. Sorry att det laggar sönder. Men det är något fel alltså. I just make a deal. Vad är det där, King of the Ladder? Ser du min gubbe? Nej. Ser du vår pickaxe? Ja. Har du någon bra parkour med? Men vi kämpar på. Jo. Vad är detta? Jag körde fram. Easy, där står det. Easy fight you way to... Easy fight your way to the panic eller något sånt. And maintain control of the capture. Very hard to complete all the levels using new serve. Keep up different. Ska vi köra? Ja, vi kör kebab different, kom. Ja. I can show you a little bit. Jag har inte berättat för er mina tittare att jag har gjort en kebab different 3.0. Let's make a deal. Hallå? Hör du mig? Jag hör dig. Alla mina... Lämber! Nej, råkar. Kör Ferrans efter vi kommer gå under. Vad gör du? Vad kommer du göra det? Sen dig sen. Men alltså lägg av! Nej!
I just want to make a big robust. Mille, kommer du gå online på Fortnite? Alltså kan ni inte prata med mig? Jag ska ni får prata med mig. Kan du vänta lite eller? På 3:an, jag väntar när jag vill. Okej, jag kan. Kanske vid 11. Jag kan vänta borta vid en impulsbana för att den är skitsvår. Det kommer att stoppa. Ey Elvin, du vet den här impulsbanan? Ett spår. Ibland kommer man inte det impulsbanan. Jag mina naglar. Jag är klar snart. Kursen. Vänta. Zelda, vad fan? Zelda. Du får väl gråta. Du får väl gråta. Jag gråter. Man kan nog bara ha det. Klart att det går, det är med egna döttrar. Nej! Oh my god. Det är så jävla ripp mig här. No, it's a rip you. Därför du aldrig vill spela, okej? Okay. Eller kursen, hur tänkte du att man ska klara denna? Det går att klara det. Jag vet, men... Den har det. Du kommer ihåg, det är Trap-tunnel, sen en riktig 4. Alltså den går typ inte 4:an. Den går ju, men alltså inte går. Oj, jag klarar det! Ja, du stoppar det. Nej, va? Ja, du stoppar det. You know that I just want me the hoppet. Köra en mot en. Det är inte det att jag inte vill köra. Det är det för att det inte funkar i våra köra. Ha, okej. Hur fan kom du över dit utan att dö? Vadå, ja, det är jätteenkelt nu. Teddy! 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 Teddy Infinity! Ja, vänta, jag kan ta min som spick. Ja, hallå Teddy? Hallå? Jag är live på YouTube, ska du säga hej eller? Ja, tjena. Hej YouTube! Nu ska jag... Vi har precis spelat in en video själv. Vad du? Vi har precis spelat in en video själv. Det blev... Jag spelade in på början. Och jag skulle spela, jag fattade liksom ingenting. För det var så länge sedan jag spelade Sims. Så att jag fattade liksom ingenting. Fortnite.
tydligen, alltså du vet påskharen har tydligen varit här idag också. Alltså du vet påskharen. Jag fattar inte. Ja, men du vet påskharen har tydligen varit här idag också. Påskharen. Menar du något fantastiskt? Nej men påskharen, alltså påskharen har tydligen varit här idag och lämnat mer ägg. Men alltså, jag säger påskharen. Är det Alltså, Åh! Du trodde inte att påskharen hade Sims är jävligt kul. XD har över 200 modsaker till Sims. jag kan inte först på sin jag hade över 600 000 när jag gjorde det. 600 000, alltså jag fattar det. Åh, jag klarade det utan att fiska. Shit. Men jag också stänga. Fyran. Spara och stänga. Vad sa du, Konki? Klarar du fyran? Nej, alltså jag klarade den där nästa banan. Med fyran väl? Nu är jag typ på riktiga fyran. Ibland får man stream på riktiga. Som nu. Ja, det är så bra stream. Men jag in på Origin när jag efter spelen. Du får acceptera min kompis, okej? På Fortnite. Tror ni på påskoden? Man får göra det, men jag gör inte. Haha. Inte jag heller, tror jag. Nej, inte jag heller. Var det Så man därför vet du ju sa liksom- påskharen? Ja, exakt. Påskharen. Shit vad jag smutsigt på min arm. Hallå Kuslen, hur många levlar är det? Jag äter smackar i min choklad. Kanske 15. Rotat. Nej, det är 9. Det är eller 9. Kom igen, ge mig några fina kommentarer. Den har inte kommit upp för mig. Jag måste gå ut och sen in. Om du kommer in har du bara varit mods inne på min stream. Än så länge har det varit 3 mods inne på min stream. Nu är jag så här då. Och 3 likes. Sure, alltså fan det är noise. Nu är 4 likes. Alltså Kuslen, kan vi köra 1 mot 1? Det är mycket roligare att få dem att titta på. Okej. Jag vet inte fixa min NVM-bana. Kan du inte koden till sån där NVN när man får random vapen? Jag kan se om jag har. Scream. Har du någon... Är det Scream with Storm? Jag vet inte. Det är en halv. Det är när det kommer en storm också, eller? Ja, det är den. Shit vad länge sedan det var jag Ja. spelade Fortnite på dator. Så får jag hitta dig bara. Där. Nej. Jo, nej. Jo, där. Ja, jag måste fighta mig. Vänta. Alltså jag behöver ändra min inventory. Nu. Jag skulle äta och jag bara... Ja. Jag fick ett gratis battle pass. Men jag spelar så här på den. Jag är till 24. 24/7. Vad det...
Play again. Jag spelar... Invita mig då. Sa du? Invita mig. Ja. Vänta, jag ska bara invita min polare. Vad är det som är kadir? Kom igen nu då. Jag kommer inte på Gontik helt själv. Jag kan inte invita dig. Varför? Du får vara med sen, okej? Nu kan du köra lite solos, men du kan vara kvar i samtalet, okej? Mhm. Jag kör lite Aerial Feel. Vad gör du? Jaha, du dog i stormen, eller hur? Ja, för du startar ju sen bara. Va? Vad är det som händer? Jag tror att jag vet vad som händer. Vem är det som späckar? Jag vet inte. Not me. Hallå. Du. Du vet väl att stormen kommer? Nej, jag har inte. Jag pratar med min kompis. Åh, fan, du blockar mig. Fan, du blockar mig. Epic Jag kista. tror att du och jag är de bästa kompisarna. Och seriöst så tog de en epic kista. Åh, nej. Snyggt. Starta! Play again! Spela. Klart som var det heals. Har du tagit till? Jag kommer dö i stormen. Jag dog! Nej, det var Är du det på som hen? dog. Du pushade inte stormen på deal. I just got deal. Vad är det för låt? Jäklar. No. Hello. Oh, it's epic shit. No, don't take it. Sorry för mitt engelska tal. Jag är liksom... jag skjuter missiler. Oh my god, jag skjuter missiler. I'm shooting missiles. Jag trodde Okej. man inte tog fall. You know that I feel like doing anything. Storm! Helskotta. Vad gör du? Take the epic chest. Woo. Jag vill ändra mitt inventory om jag hann inte. Oh, take the blue. Blue chest. Please take the blue chest. Blue. Oh. It heals. Yeah.
dör du. För döda står man på direkten på de andra. Har du inga vänner du kan... Jag? Jo, då har jag. Men jag kan inte invita dem. Din kuk! Oj, sen jag sa inget. Jag dödade den. Och du fick typ 5. Nästa Ja, fick jag det 5 blir- och fick 0. Lägg upp! Håll käften! Precis när vi höll på att skratta där så dog jag. Vad är det så roligt nu då? Nej, det var det jag vet att han och jag körde fight. Och så vet du det, halv fightas typ i 30 sekunder. Sen headshotade jag honom. Är ni färdiga? Kommer ju, nej! Oj, jag vann. Och kolla. Det gick 1 sekund, sen dog jag. Okej, sluta flexa nu. Du kan inte ens flexa. Kan ni invamma mig nu? Nej. Mm. Vänta, låt mig ändra mitt team. Vad fan är det som händer? Okej, hoppa ut på direkten och ändra ditt inventory, okej? Nu ändrar du ditt inventory. Vad gör du? Jag dog inte ens. Okej, jag dog. Och hur ska vi göra då, eller hur? I just wanna clear. Okej, vilka är inne på streamer skriver ja. Jag visste inte att det var din grej. Dog jag? Hur dog jag? Hur mycket HP har du? Konking. Konking. Har du sett World? Hur mycket HP hade du? Jag vet inte. Har du Save the World? Nej, det har jag inte. Okej. Jag har Save the World. Åh nej! Vart tog du vägen? Åh! I just took a deal. Okej, får se när du... Okej, så. Helvete. Tja allesammans, välkomna till en video här på min kanal. Jag tycker jag var lite snäll.
åt mina tittare. Så alla ni som har hjälpt mig och varit aktiva i mina chattar. Tack till alla er, tänker jag bara. Och jag tänkte vara lite snäll, så att jag tackar alla ni som har hjälpt mig. Nej, alltså, ni vill ha jag kan tänka er en shoutout. OMG, du är OG. Nu ska jag... Och så när kan ni invita mig? Det här är till er som är känsliga för saker. Jag rekommenderar inte att ni kollar på den. Men jag tycker ändå att... Så nu kan jag invita dig. Och det är... Vänta, starta inte! Vad gör du? Det startas automatiskt. Jag gör inte det. Det är du. Det finns väldigt många tv-program. Alltså, Oj, det är du. Jag har sett liksom... jo, men det är därför jag... Döda. Sen håller på. vilket jag tycker det är helt löjligt. Det är Du får inte starta. Tidens gång det är censurerat. Och det här är någonting Netflix har gjort väldigt Så nu har jag bra. invitat De får dig. helt ingenting. Allt. Vänta, starta inte. I den här. Han ska göra först. Den scenen jag pratar om valrossar som sett på ett berg för att sen ramla ner. Det är som sett ett jättebrant berg och sen så faller de bakåt för att... Nej, vad gör du? Vad gör du? Adit och Kadi. Förstår. Men vem är TSM20? Han där jävla Simpson. Här Netflix ville få fram att liksom... Han gick ju in, eller? Vi måste vakna upp, alltså det håller på att hända. Men jag kan erkänna redan nu att jag mådde dåligt när jag kollade på det här. Därför att jag är en djurvän, jag tycker liksom... Har du joinat någon gång då? Har du tryckt ready? Ja! Jag tryckte ready. Och jag är inne nu och jag ska joina vilken jag inte vet. Vart är du då? Scream Swift Storm. Ja, den. Adit och Kadi. Jag får pannkaka varenda gång jag ska trycka på den. Panik! Och åker naglarna ner i springorna bredvid. Varför är de här varningsgrejerna? Nej, fan jag dog. Det är stormen. Du får inte... Det där var aimbot. I just stuck a deal. Seriöst. Ja, han säger. Alltså för fan, kan du sluta campa där uppe? Jag campar inte. Jo, det gjorde du. Stop camping, okej? Men seriöst! Nu hinner jag inte ens komma upp. Ja. För det kommer igen precis när jag ordnar. Titta, han var igen.
Nej, det gör jag inte. Jo. Hur mycket HP är du? Hur mycket HP? Jag hör ingenting. Jag heller. Jag hör ingenting. Jag med. Jag heller. Ja, men jag hör ju inte om ni skjuter. Sluta! Jag har inget ammo, jag har inget ammo. Jag har inget ammo. Nu ska... Men seriöst! Vad är det för konstigt spel? Jag Haha. hör inte när man skjuter. Jag heller. Men det är för att det startar direkt när vi respawnar. Ding. Lika lilla. Startar inte direkt. Jag hatar det. Eller... Ah! Jag kan skjuta. Men seriöst, jag kan bygga men jag kan inte skjuta. Alltså jag hatar det här. Jag startar inte direkt nu. Stå inte direkt kanske. Så startar nu. Nej, jag måste respawna. Jag fick 25 extra material. Men jag kan inte skjuta. Det kan jag. När jag kör med detta med mina kompisar fast en annan mapp så kan jag heller inte skjuta. Man kan istället få respawna sen. Så Kusslen, du är så jobbig. Vad gjorde jag? Så starta inte direkt. Låt mig respawna för det måste... Ja, respawn fly. Mhm. Bacon. Man hör inte. Jag kan, jo, nu kan jag skjuta. Ja, men du kan inte döda mig, kingen. Man hör ju inte när du skjuter. Heller inte jag. Du är så taggad. Jag har tagit en gång. Jag sa du är så taggad på. Alltså jag menar inte att du är så jättelåg. Oj. Jag såg inte stormen. Jag kan inte se stormen. Jag kan inte skjuta heller.
synd för dig. Jag vet inte om du skjuter eller inte. Alltså måste vi spela det här. Det är ägd av en noob som mig, oh my god. I just a deal. I just a deal. Jag kunde skjuta eller nu tror jag. Nej. Skjut mig då. Shit. Va? Wow. Hur mycket hopp har du? Jag vet inte. Yo! Jag vet inte riktigt hur jag ska börja det här, men mitt namn är Burst och för er som inte vet vem jag är så har jag en commentary-kanal med ungefär prenumeranter. Jag vet att det finns en hel del personer som inte vet om att jag har skapat en ny kanal eftersom förra kanal med... Vänta, låt mig veta det. Och till alla er som kollar på det här videoklippet just nu, jag skulle vilja be er om en tjänst. Gå in och prenumerera på min kanal. Du sa låt mig då. Och som sagt, jag jagar 50 000 prenumeranter. Jag har varit nära 2 gånger nu. Det hade varit helt sinnessjukt om vi kunde nå 50 000 prenumeranter. Jag hade varit evigt tacksam. Nu undrar ni säkert vart Clueless har tagit vägen. Och hela sanningen är att han är ute med slaskmorsan just nu och paddlar kajak. De är ute och paddlar kajak. Jag förstår slaskmorsan och Clueless i samma båt. Holy shit. Så han frågade mig om jag kunde ta över den här showen. Och jag tänkte bara, varför inte? Så lutar jag tillbaka och njut. Okay, it's time to get me no white girls like this. Vi kastar oss direkt in i den första nyheten. Shit, jag kan bygga här i början. Nej! Så låg jag. Alltså jag har knappt något HP. My god, jag får det där. Jag kan bygga i början. Hur mycket HP hade du? Eh, 25 kilos 47 HP. Okej. Kan jag inte göra någonting på min egna map? Ingen matte. Det är din map. Och så? Är det ens din map då? Ja, jag gick in på... Det står Streamboys Teddy och det är, jag känner igen den här mappen för jag byggde den.
Funkar det? Jag ska bygga det som står på det som Death Runner, eller det är bara det som världen heter ska jag göra. För att det som världen heter är det inte längre. Åh. Vilka är inne på streamen nu då? Inga. Jo. Streamer med OBS eller OBS. Streamlabs. På Streamlabs, eller om du går in på YouTube kan du se hur många, så kan du se deltagarna. Jag går in på YouTube och ser, jag kanske kan se vilka det är. Eftersom jag är mod. YT. Och så innan då kunde jag bara skriva Y så kom det fram i YouTube. För att jag hade sökt på YouTube så många gånger. Så var det inte min väg alltså. Ja, okej, Liverpool är inne, nice. Liverpool är det bästa laget. You play Vad är det? andra. What? Vad var det? Jag kan se här. Eller jag kan... Deltagare. Det är bara du och Liverpool och jag. Hur ser du det? Hur ser du det? Men du måste vara inne på YouTube. Jag är inne på YouTube nu. På mobilen. Jag ska... What? Nej, jag blev kickad ur kreativ. Fan. Qadir. Vad händer nu då? Är du inne på YouTube? Jag ska gå in nu. Du måste gå in på din stream också. Vänta, vem är det? Vänta, så fort det är vanliga du. Det är bara en titta nu. Jag ska se deltagare. Men hej då streamer, jag går live lite senare. Hej då. Hejdå. Ja just det, först ska du visa mig hur man gjorde. Så jag går lite off nu. Okej, jag är inne på YouTube. Ja, är du inne på din chatt? Vänta, jag ska gå in på min chatt. Så nu är jag inne på min chatt. Du ser de tre prickarna uppe i högra hörnet på toppchatt. Aha, det. Ja, och så deltagare. Deltagare. Jag och Liverpool är det bara nu. Det står. Ja. Här är alla mina mods. Det var en titta nu. Jag ska se deltagare. Men hej då streamer, jag går live lite senare. Hej då. Hejdå. Alltså det är bara varit först ska mod du visa mig hur man gjorde. Så jag går lite off nu. Okej. Ja, men ska vi köra duos? Ja, är du inne på din chatt? Vänta, jag ska gå in på min chatt. Ja. Så nu är jag inne på min chatt. Du ser de tre